Hej på er alla! Det här är Corona-undervisning i filosofi, lektion 2. Under kursen har vi gått igenom vissa teorier, filosofer och filmer som är skapade i underhållande syfte som behandlar frågan ifall livet bara är en dröm. Och nu får ni en uppgift. Ni ska hålla ett tal som behandlar frågan ifall livet bara är en dröm. Och i talet ska ni lyfta fram en filosofisk fråga och en filosofisk tanke. Och sen skickar ni talet, när ni har bandat in det, till mig per e-post. Lycka till, må kraften vara med er.